Det är inte långt kvar nu. Jag kommer att ta steget. Ni kommer inte att förstå någonting. Jag har försökt att berätta för er, men ni lyssnar inte. Skogen lyssnar. Far vill att jag går i hans fotspår. Min son, vi vill att du går i mina fotspår. Jag vet att det finns en väg ut ur det här vi kallar livet. En väg där man kan få växa i sin egen takt. Där ingen behöver vara först eller bäst. Jag måste ta mig dit. Det finns ingen annan utväg. Det skulle passa bra som träd. Kan inte röra dig och inte prata. Men det stressar ju inte heller. Människor är så rotlösa nu för tiden. De bara rör sig framåt med blicken fast i marken. Träd är emot dem. De blickar hela tiden uppåt, men ta näring från underjorden. Paradoxalt, va? Om du skulle välja ett biträd, vilket träd skulle du vara då? Jaha, jag också. Jag skulle också vara en tall. Så lång och ståtlig, men ändå tillbakadragen. Jag lyssnar. Jag hör den kalla. Kalla på mig. Lämna all stress och press. Vårt samhälle hänger på mina och era axlar. Snart är det oket ett minne blott. Thank you.
and boy meets girl. Here's what they say. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Excuse me, but you see, back in old Napoli, that's amore. When the stars make you drool just like pasta fazool, that's amore. That's amore. When you dance down the street with the cloud at your feet, you're in love. When you walk in a dream, but you know you're not dreaming, signore. Excuse me, but you see, back in old Napoli, that's amore. Amore, that's amore. Se dig omkring. Det är alldeles rofyllt. Ja, vackert och stilla. Det finns inte en människa i världen som skulle kunna framkalla det. Sa du? Ja, du har rätt. Det är dags. Hej, jag kommer från elbolaget. Vad sitter du på för el idag? Just nu har vi ett erbjudande till dig som du inte kan motstå. För 199 kronor i månaden så tar vi hand om alla dina kostnader oavsett vad du har för kostnader just nu. Premium blir högre, plus att du får personlig rådgivare som tar hand om alla dina frågor och du kan ringa oavsett tid på dygnet. Jag kan tänka mig att du gör av med ungefär med el för 300 kronor i månaden. Vi fick ett hjälp. Som sagt, en liten kråka bara, så då är det halvvägs till Spanien. Vad säger du? Jag vågar inte ta steget. Det kanske räcker med en längre resa någonstans. Ja, jag reser bort från allt. Det borde göra mig gott.